Oh, hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Alltså, det här måste ju varit värsta jumpscaren för er, liksom. Här sitter jag utan smink. Liksom, förvarna, kanske. Men typ. Det är typ jul nu. Men liksom ändå sitter jag här som att det vore Halloween. Man bara så tar på det smink. Alla är fin som de är. Det har ju blivit väldigt mycket true crime på senaste. Eller ja. De två senaste. Men det är mycket för att vara mig. Så att jag tänkte så här, nu är det dags att sitta ner och prata med er. För jag saknar det. Att sitta liksom och bara... Wow. Nej, men bara sitta ner och prata om mig. Jag la ju ut på min Instagram, Fanny_Vedin. Alltså, följer ni inte den så gå jättegärna in och följ. För vi är så nära, eller ja, vi är nära i alla fall 10 000. Och det hade varit så kul att nå den där 10K. Nej, men gå jättegärna in och följ min Instagram. Och glöm inte att klicka på tummen upp och prenumereringsknappen. Tycker du om true crime så tycker jag att jag borde göra fler sådana. Eller vill du att jag ska göra mer sånt här? Att sitta och prata med er? Ja. Kommentera. Okej, nu kommer det komma ännu en liten jumpscare här. För nu ska jag bort med håret. Hej. Alltså jag dör, jag orkar inte. Okej, men nu skiter vi i det här. Hej då, nej, ska jag. Så här, jag tänkte tipsa lite grann om mina favoritprodukter innan bara. Jag använder alltid ett serum innan jag börjar sminka mig. Och antingen så använder jag den här. Vilket är Biotherm Life Plankton Elixir Serum. Som är, alltså det är det bästa serumet jag någonsin har använt. Det gör magi med huden, alltså jag lovar dig. Allt det här kommer finnas länkat ner i beskrivningen. Så att ni kan kolla in allt jag använder. Om ni vill vara så här snygg som jag. Så den använder jag. Eller den här. Lumene Nordic Sea Glow Boost. Som också är svinbra. Så jag tänker att vi kör på den här idag. Så här ligger det till. Jag spelade ju in en sån här video i morse. Jag fixade allt och jag sminkade mig. Alltså jag spelade in i typ en timme. Alltså över en timme. Och så ser jag till slut att micken är av. Alltså spelat in i en timme utan ljud. För det som har hänt då är ju att micken bara liksom så här har fått slut på batteri som man tydligen måste byta. Så att jag ställer mig upp och skriker. Alltså jag är så här, alltså jag har haft en så skit dag att jag bara, jag orkar inget mer. Alltså liksom så här. Om du vill vinna så har du vunnit nu, för jag har gått sönder nu. Jag bryter ihop nu på riktigt, alltså jag orkar inte. Så min pojkvän, alltså öppnar ju dörren, för han sitter i sitt kontor. Och han bara öppnar dörren och säger, vad är det som har hänt? Alltså jag är liksom såhär, alltså helt förstörd. Och han är så här, aha, jag trodde att jag hade typ gjort illa dig eller något liksom. Och då blir jag ju liksom så här ännu mer ledsen. Det här är fan allvarligare. Så han försöker ju trösta mig. Och jag bölar ju sönder, alltså jag bölar ju sönder hela sminket. Så jag går ju och tvättar bort det.
inse att min sminkborttagning är slut. Så jag får typ öppna den och liksom så försöka gräva ut lite. Och så tar jag bort sminket till slut. Och så vet du, så kommer ju min pojkvän och bara, alltså vet du vad? Vad säger som att jag bjuder ut dig på en dejt? Och då börjar jag ju böla ännu mer. Då har jag alltså liksom tagit bort det här sminket som jag har suttit med i en timme och gjort. Och så ska du bjuda ut mig på dejt. Ja men det är bara jag med hela skiten då. Så att ja, nu så tänkte jag att då jag ändå ska sminka mig igen så kan jag ju lika gärna göra om den här videon. Så att ja, det var jättegulligt av min kille. Så att nu ska jag faktiskt göra mig i ordning för vi ska snart på dejt. Och då tänkte jag att då kan vi förbereda oss tillsammans. Om ni undrar över någon produkt som jag använder idag så kommer allt finnas nere länkat nere i beskrivningen. Så att det är bara att kika in där om det är något som du undrar över. Som att någon vill ha liksom det smink jag använder. Okej. Okay. Tänkte, vi har ju några frågor att gå igenom också. Tips till vinterdepressionen. Så här. För det första, vintern är ett helvete. Alltså det är mörkt och det är tragiskt, det är kämpigt, det är kallt. Så att liksom, må inte dåligt över att du mår dåligt. Wow, vad lätt. Nej men alltså liksom, det är okej att vara lite låg, vara lite ledsen. Och vara lite så här bara för sig själv. Men typ, alltså mitt enda tips, eller inte mitt enda, men mitt största tips när det gäller vinterdepressionen är att försöka tänk positivt. Ja, jätteunikt tips, jag vet. Men, alltså liksom, sommaren är jättenice, jag vet. Det är varmt och det är skönt. Men, det sätts så mycket press på en. Så att liksom såhär, det som jag tycker är nice med vintern och det är att det är helt okej att vara hemma, kolla på en film, alltså liksom mysa i sängen, tända ljus och bara inte göra någonting. Och jag menar alltså, hur nice är inte det? Det är liksom så här, ta vara på det. För sen kommer sommaren, sen kommer våren då man ska börja klä sig lättare och visa liksom hela sin kropp. Man måste liksom vara ute och hitta på saker för att det är sol ute och man ska ta vara på dagen. Så att liksom så här, bara njut av att kunna vara inne och inte göra ett skit. Men om vi ska gå in på något så här konkret tips så skulle jag säga försök att träna. Alltså det gör så mycket och det gör mer än vad man tror också. För när man tränar, alltså det är typ något så här magiskt pulver som sprider runt i kroppen. Och bara liksom så här, det är typ något endorfin eller vad det heter. Som bara liksom kickar igång dig och du mår så mycket bättre. Så det är nog någonting som jag skulle rekommendera. Eftersom att man är ju inte ute lika mycket, man går inte lika mycket ute. Man får inte lika mycket motion. Så att alltså gör det. Köp ett gymkort och liksom så här, alltså pressa inte dig själv. Att liksom så här, jag måste träna 7 dagar i veckan och bla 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 bla. Alltså liksom så här, du ska ju försöka komma dit. Så att liksom, du ska ju pusha dig själv att liksom gå dit. Men du behöver liksom inte sätta något krav på dig att du ska liksom så här, du ska bygga muskler, du ska kunna bänka 200, alltså liksom så här. Utan huvudsaken bara du går dit och känner att fan vad skönt, nu har jag gjort någonting idag.
För då är det så mycket skönare att sen komma hem och bara gör ingenting. Men sen också, alltså typ tänd ljus för i helvete. Alltså tänd ljus. Försök liksom så här få in någon rutin, alltså typ så här gör skincare, alltså liksom ta hand om dig själv. Gör saker som du mår bra av och låt det ta tid liksom. Men typ alltså gör liksom en ansiktsmask, en skrubb och liksom så här återfukta dig och låt det ta typ så här en timme och bara ta hand om dig själv. Alltså säger jag som att jag är en jävla proffs på höst-vinterdepression liksom. Man bara, jag sitter liksom och gråter för att min video inte, ja. Ja, vi går vidare. Mm. Oj, vad gör du om dagarna? Ja, vad fan gör jag alltså? Det är så här att jag har ju ett heltidsjobb. Ja, alltså fatta den. Jag jobbar. Och grejen med mitt jobb är att det tar sjukt mycket tid av min dag. Alltså det är liksom 7-4. Fan, det är flera timmar. Nej men så här, jag pendlar ju till jobbet. Och då är det en timme till jobbet och en timme hem. Så att där går det ju liksom väldigt mycket tid bara att åka. Så att jag kliver ju upp 5 och jag kommer hem 5:30 på kvällen. Mm. Men jag älskar mitt jobb så att det är inget liksom, det är inget hate mot det eller så. Men det tar ju väldigt mycket tid. Och sen är det så att liksom när jag kommer hem så ska det ju lagas mat. Det ska lagas matlådor. Det ska handlas och det ska tränas och det ska städas och det ska tvättas. Alltså... Vem hade kunnat tro att det är så här mycket jobb att vara vuxen? Alltså att man inte fick någon förvarning eller så. Det är liksom, hallå? Men utöver det så försöker jag lägga ner så mycket tid som möjligt på YouTube och TikTok Men kommentera, vad gör ni på dagarna? Alltså pluggar ni? Jobbar ni? Är ni ledig? Alltså skriv jättegärna vad ni gör om dagarna. Ska vi se. Oj, den här är rolig. Berätta om din första mens. Och alltså om jag får säga det själv så var min första mens en jävla historia alltså. Och jag har ju faktiskt gjort en storytime på alltså allt och lite till om den historien. Så att jag kan länka den ner i beskrivningen så kan ni lyssna på den. Lite too much information men ja, jag gjorde ju den där videon för typ 2-3 år sedan, så då tänkte inte jag på att liksom vem som helst kan gå in på den här videon och lyssna. Så jag bara, alltså jag berättade allt möjligt, ja. Men jag minns faktiskt min första mensvärk. Och det var en för jävla hemsk upplevelse alltså. Så här var det. Jag hade ganska precis fått min mens. Och så känner jag att någonting är skumt med magen. Alltså det är liksom någonting som försöker ta sig ur. Alltså någonting försöker gräva sig inifrån och ut min mage. Så att jag tänker först liksom alltså, men det här är ingen fara, det här går över. Ta det lugnt bara och andas. Men det gjorde det ju inte. Utan den här jävla smärtan blev bara värre och värre. Och till slut tänkte jag att alltså det är nu jag dör. Alltså liksom, jag kommer dö. Så att jag ringer mamma. Och bara har panik. Och mamma springer ju iväg till affären och köper liksom så här allt knark de har. Och bara, här har du, ta den och den och den. Och jag bara kastar i mig. Och så mamma kommer med en vetekudde.
Och jag fattar inte vad som händer. Och mamma bara, men det är mensvärk. Det är så här det ska vara. Det är bara att gilla med det. Det kommer en gång i månaden. Ja. Tillsammans med lite blödningar som liksom förstör dina kläder. Det är så det är, va? Det är så det är att vara kvinna. Och där satt jag liksom så här 12-årig och bara... Så att ja, det var en för jävla hemsk upplevelse. Nej men alltså, jag har haft jävligt mycket problem med min mens. I bra lång tid. Och jag känner bara, jag har bara gett upp. Alltså jag har gett upp i tron om att jag kommer få hjälp. För man har ju hört dem som bara, alltså det ska inte vara så här. Alltså har du så här jobbigt så ska du kunna få hjälp. Men det är så här, så fort man ber om hjälp så är det så här, pff. Har du testat en Alvedon? Ja. Ooh. Kan inte du göra en storytime om hur du och din kille träffades? Och det här är alltså enligt mig en av de sjukaste historierna. Alltså jag älskar historien om hur vi träffades. Så att jag, alltså jag hade jättegärna velat göra en sån storytime om det är fler som vill ha. Så kommentera om ni hade tyckt det var kul. La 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 la. Alltså det går typ inte att sminka sig lite. För det är så här, jag tänkte bara, ja men jag gör en naturlig sminkning. Liksom casual. Och så bara, spackel, spackel, spackel. Alltså liksom, vart kom det ifrån? Nej, smatter, smatter, smatter var det ju. Alltså det suger att alla event är i Stockholm. För grejen är att nu blev jag inbjuden till ett YouTube-event i år igen. Men då är det så här, då ska jag ta ledigt från jobbet. Och sen ska jag få någon annan att också kunna ta ledigt för att följa med mig. För att jag vågar inte åka själv. Och så ska man liksom ta tåg till Stockholm. Kostar ju typ 600-900 spänn. Enkel resa. Och så ska man hem igen. Och sen ska man bo någonstans. Kostar ju fan en förmögenhet. Ja, så det kommer inte hända. Och på tal om pengar. Jag fick ju frågan, hur mycket tjänar du på YouTube? Och jag hatar när folk blir frågade den här frågan och bara, nej men det är olika. Alltså jag kan inte säga, för det är så olika. Men bara säg att du inte vill säga bara. Pussy. Oh! Alltså det är typ bara för att leka viktig. Bara alltså. Jag kan inte säga. Så på svar på frågan hur mycket jag tjänar i månaden på YouTube. Så är det lite olika. Så jag kan inte säga. Alltså jag tjänar ju långt ifrån wow-summor. På YouTube. Alltså man tjänar inte mycket på YouTube. Så jag tjänar ju typ alltså... Alltså typ 70 000 i månaden. I wish. 70 000, då skulle jag aldrig gå runt i det här liksom. Jävla luffartröjan. Nej, alltså jag tjänar typ 1000 kronor i månaden. Ja. Men alltså grejen att... Det är det som är grejen. Jag tjänar typ alltså ingenting på YouTube. Men jag älskar det så mycket. Och det är därför jag gör det. Så att liksom funderar du på att starta med YouTube. Och bara alltså, åh jag vill tjäna pengar så jag vill starta med YouTube. Nej. Det är inte här. Men älskar du att spela in videos och göra det för att du tycker det är så jävla kul.
Gör det. För det är så jävla kul. Ja, men då så. Då är man ju dejtredo. Eller? Helt okej i alla fall. Har du sminkat dig tillsammans med mig så wow vad fin du är. Alltså ditt smink blev. Och i alla fall, tack för att du har kollat ända hit. Glöm inte att gilla och prenumerera så hoppas jag att vi ses i nästa. Hejdå! Puss puss.